Ja, hej på er kära prenumeranter och följare. Som ni vet så är jag en gammal kock. Övre medelåldern brukar jag skämtsamt kalla mig för. Och vi gör ju den här kanalen tillsammans. Följer varann. Och jag kan berätta för er att för mig är det en sann glädje och fröjd att få göra detta. Att stå här i köket och laga mat med er. Och för att fira att vi snart är uppe i 100 000 prenumeranter på YouTube så vill jag bjuda tillbaka. Och i samband med detta så har jag då satt ihop en tävling. Och då är det så här att vinnaren till den här tävlingen får komma hem till mig här på Tvärdeslund till mitt utekök där vi tillsammans ska laga mat tillsammans och ha jättekul. Och dessutom så kommer vi att dela ut ett andra pris och ett tredje pris. Jag ser redan fram emot detta. Vi ska ses i sommar i mitt utekök. Hoppas det blir vackert väder och vi kan ha en trevlig stund tillsammans. Jag längtar redan. Och all information för att delta i den här tävlingen kommer du att hitta i beskrivningen. Och om du eller någon du känner, någon mattokig person, tipsa dem gärna. Så kommer vi att ses här i sommar. Det kommer att bli en höjdardag, jag lovar er. Välkomna tillbaka. Glöm inte att prenumerera. Och så ses vi snart igen. Hej då!